frukost, lunch och middag och så mellanmål när man har två. Tänderna de tuggar och saliven smörjer maten jag åt. Svalget sväljer födan till matstrupen som pressar ner. Pressar ner käket till magsäcken är vad som sker. I säcken där i magen där spjälkas kosten till en mus. Enzym och saltsyra de delar nästan alltid i huvud. Matspjälkningsapparaten. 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 FIFO delar maten som man äter upp. Delar som sedan bygger upp ens kropp. Nere från tårna till din knopp. I tolvfingertarmen. Hej och välkomna. Det är jag som är professor Rock. Idag ska jag visa ett experiment för er. Där saliven spjälkar kolhydrater. För i saliven i spottet så har vi ett enzym som heter amylas. Och det sönderdelar, spjälkar kolhydrater. Jag ska börja med att blanda ihop lite vaniljsås. Eller vaniljkräm. Och då behövs mjölk. Och vaniljkrämspulver. Så blandar jag pulvret med mjölken. Nu måste den stå 5-10 minuter. Ja, nu har det gått en stund. Och nu har det blivit en riktigt härlig kräm. Det jag ska göra nu är att jag ska spotta i lite saliv och röra runt. Ta lite till. Nu ska det stå en stund igen så ska vi se vad som har hänt om cirka 5 minuter. Titta nu vad enzymen i mitt saliv har gjort med vaniljkrämen. Har blivit helt lös och rinnig. Det var allt för denna gången. Tack så mycket. Och glöm nu inte att NO är rock.